Ja, jo. Jag tänkte bara egentligen berätta lite historia om vad vi har gjort, eller vad jag har gjort och andra har gjort de sista 20 åren, även framförallt de sista 10 kanske. Då ses vi om en vecka. Ni ser, jag försöker spela in här så har jag lock för ena örat här. Så ni ser inte där borta så hör jag inte er, så ekar det för mig. Men ja, det får väl bli bra ändå. Men jag tror att det blir bättre ljud än om jag spelar in från datorn. Så det här är lite så här frågan den här föreläsningen ska ligga. För ni kommer att hålla på föreläsningar om några veckor med Mikael Oliverberg tror jag, som pratar om proteinväckning. Som kanske är bra att ha här före, men det blir lite överlapp till viss del. Men han kommer gå in på de delar mycket djupare än jag gör säkert. Men idén är ändå, ni vet vad proteiner är ungefär? Har ni lärt er? Så proteiner är de arbetshästarna i alla celler. Liksom. Det är inte bara mat. De gör i stort sett alla funktioner i en cell. Det är alla levande organismer. Finns RNA-olit också, så här, det finns, men det vanligaste är proteiner. Och proteiner som då kodas, det är en gen, så du har ett DNA-bit som sen blir RNA, som ni vet, här är DNA, så blir det RNA, sen har man en ribosom här, som omvandlar det till ett protein. Och sen är det vi, så det här är från DNA, så genomsekvensningar, så vet man då ganska bra hur proteinernas sekvens ser ut. Man vet vilka aminosyror det finns, vilken rad de finns. Men sen, för att vara funktionella, så måste de flesta proteiner, eller väldigt många, väcka ihop sig. Och forma en tredimensionell struktur. Så det är helt enkelt som att ta ett långt snöre och rulla upp till ett garnnystan. Men det är ett väldigt, väldigt speciellt garnnystan. Väldigt, väldigt speciellt, inte bara slumpmässigt, det har väckt upp sig en väldigt specifik struktur. Och det här är gamla studier från 70-talet eller lite tidigare, men det visar att det här är som de flesta sekvenser har en struktur som är mer eller mindre bestämt. Ja, så ett protein då. Men det här är liksom redan 50-60-talet, Linus Pauling och sånt som pratar om att vi har sekvens, så det har vi kallar sekundärstruktur. Det visar Linus Pauling att proteiner kan forma alfahelixar. Jag vet inte om ni har haft struktur, eller så här beta-sheets. Så det är så här ofta stabila sekundärstrukturerna. Och anledningen till att de formar just de här är för att i proteinens kedja, som är då, så finns det de kväven och syren som kan forma vätebindningar. Och om de här, och att man begraver dem som inte kan göra kontakt med vatten, skulle bli väldigt dyrt. Så därför, om de inte har någonting annat som kan binda till. Så det här är ett sätt att forma så här stabila uppfylla vätebindningarna. Så det här lyckades Linus Pauling lista ut genom att göra modeller helt enkelt. Men sen är det inte bara långa sträckor av de här, utan det är också formar någon sorts tredimensionell struktur. Så det här ska vi föreställa myoglobin, så en muskel ett protein som sitter och binder syre som då har en liten hemgrupp här som inte är del av proteinet, men som är binder där, en liten annan molekyl och som binder syre. Och sen är det också att proteinerna kan binda till andra proteiner och andra molekyler också, inte bara de här små grupperna. Så det här är nog hemoglobin som då egentligen är 4 stycken proteinkedjor som binder tillsammans. Och det här anledningen till det är den här klassiska biokemi, det är för att hemoglobinet ska kunna binda syre väldigt bra i lungorna. Det ska alltså kunna släppa av syret i musklerna. Så då har den en förmåga att antingen binda 0 syren eller 4 syren. Så liksom det har väl då, de ändrar lite strukturen bara, så det är väldigt sällan binder bara 1, 2 eller 3. Så betyder att den binder upp väldigt mycket bra, och sen är det lätt att släppa iväg alla när det kommer till musklerna. Han mäter bara myoglobin här, så man behöver tävla mellan två myoglobingrejer. Att så skulle man ha någon sorts jämvikt och hitta blodets myoglobin och muskelns myoglobin skulle då ha inte allt syre kommer över. Så det här är ett effektivt sätt att liksom bli av med all syre i musklerna och få in mycket syre i lungorna. Sist också är det en specialvariant för innan man är född, så har man en liten variant där som binder ännu lite bättre syre, för då kan man ta mammas blod eller mammas syre. Måste man också ha, för man andas ju inte själv. Men det är, ja. Och det här är liksom idén idag, från den här sekvensen så kommer man till någon sorts tredimensionell struktur. Och det finns 2 stycken tankeexperiment, eller Anfinsen visade
att om man tar lysozym, så ett valprotein, och väcker upp det, så man kokar det, eller man är väldigt försiktigt gör det, väcker upp sig, så det inte fungerar. Så man kan ändra pH-värdet, eller man kan liksom öka temperaturen lite, eller man kan tillföra något urea-ämne och så vidare. Och sen man sen låter det här återgå till normalt tillstånd igen, kan man få väcka upp sig och inte vara fungerande, och sen börja fungera igen. Och det här visar ju på ett sätt att liksom, när man låter proteinet vänta tillräckligt länge, så väcker det ihop sig till sin läge, till en enda struktur. En enda liksom huvudsaklig funktionell struktur. Där ser man då, det här har protein har funnit sitt fria energiminimum. Så det här är den stabila formen. Men tar ett ägg till exempel som kokar, så kommer du inte kunna få ägget lösligt. Det är samma sak som det ägg som väcker upp sig när det kokar det. Men det man gör är liksom, det är för hög koncentration, och det är för mycket blandning, och det blir för hög temperatur och sånt. Så då koagulerar det bara en stor, ett kokat ägg. Så man måste göra väldigt försiktigt och liksom låga koncentrationer sånt för att funka. Men det här tyder i alla fall att många proteiner, de flesta proteiner, har ett stabilt minimum, som är då där de räcker till sig om man låter dem vara för sig själva tillräckligt länge. Men det Leventhal tänkte på istället, det var med ett tankeexperiment. Om man tar protein i en lång kedja, så tänker man att varje position i den här kedjan har kanske liksom tre möjliga konformationer. Så har du 100 aminosyror, då har du 3 upp till 100 möjliga konformationer. Du kan liksom väcka så, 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 så. Om man första går dit, så går det väska dit, och så går man på så. Och 3 upp till 100 är någon så här summa som är större än alla atomer i universum, eller så här. Det är någon så här 10 upp till 47 eller något sånt. Så det, om proteinet skulle börja leta efter alla så här konformationer, även om det kunde göra supersnabbt, så skulle aldrig hinna göra det. För det skulle ta längre tid än universum existerat. Det betyder liksom att det går inte att hitta det här minimum, att genom att söka alla möjliga konformationer. Istället så måste det vara någonting som guidar den här att gå åt rätt håll. Så någonstans måste det finnas någon sorts liksom mekanism för att hitta rätt. Men som tur är, så i cellerna gör den det mesta. Proteinen läcker rätt och formar så här snygga strukturer. Så det här är liksom, det här är inte bara ett protein. Det här är liksom, alla de här har minst två proteiner. De två andra har väl upp till 25 eller 28 eller så här. Som då formar olika stora komplex här. Och det här är ju bara en bild av det, men det är så här det ser ut. Så det här är liksom, inte färgerna, de är färglagda. Det här är någon som har målats för hand för att tycker det ser snyggt ut. Men de här gör liksom olika saker. De pumpar väte över en membran, eller de här chaperonerna hjälper andra proteiner att väcka sig. Så då har man ett hål här i mitten, så att andra proteiner kan väcka ihop sig där inuti det här och inte bli större andra saker. Men hur de här formar sig är någonting man skulle vilja ha veta från bara sekvenser utan att göra experiment. Så hur kan man ta reda på det här? Vi är så här som gillar datorer, vi vill inte göra experiment för det är jobbigt och dyrt och ansträngande och sånt. Så vi skulle vilja veta, kan vi då liksom hitta, kan vi göra det här med datorn? Och det här var en idé som folk haft ganska länge. Och det är så här, om vi nu, har ni kan inte hört det, har ni haft Erik Lindahl här? Nej. Nej. Man kan liksom beskriva, det här är så här ett protein, du ser en fin och lång kedja, så ser man lite sidokedjor som sticker ut, det är de olika aminosyretyperna. Och man kan räkna ut ganska bra energin mellan varje par aminosyror, beroende på hur långt ifrån de andra är. Man kan liksom beskriva hur det här energin ser ut. Sen måste man beskriva en massa vattenmolekyler runt omkring det också, för de tar bort det, för de syns inte bra, men det finns en massa vatten också. Och då kan man räkna ut, så då ska man nu räkna ut krafterna, så man kan liksom köra simulering hur ett protein rör sig. Så vi skulle kunna tänka, och så kan man då översätta det till någon sorts liksom energilandskap och säga att här nere, när kommer ner dit, då är den snyggt räckad. Så man kan, om jag bara kunde simulera den här, beskriva det här landskapet perfekt och simulera det länge, så borde jag kunna ta reda på hur proteinen ser ut. Men kan jag bara beskriva det som alla intentioner ser bra? Problemet är att, eller ett stort problem är att vi kan inte simulera det länge. För det är fortfarande några tusen gånger för långsamma datorer ska göra. Men det finns här, vissa små proteiner som väcker sig väldigt snabbt, kan vi göra det här på. Det fungerar ganska bra. Men det är liksom lite,
De är väldigt speciella, för de har en väldigt lätt sätt att växa på sig, så de växer väldigt snabbt. Men det finns de som bygger specialdatorer som liksom är och som bara gör det här. Ja. Snabbt innebär kanske en millisekund. Den ordningen är snabbt. Om man tänker på en cell som ligger över saker, så det är ganska snabbt. Liksom. Det kanske finns en lite snabbare, men en millisekund är snabbt. Och sekund, men en sekund är 1000 gånger långsammare, så det blir liksom det går liksom simulera. Och framförallt så är det nog så också att för de här proteinerna som inte är så snabbväckande, så är det också att antagligen inte energifunktionen är tillräckligt exakt. Det blir lite små fel i det, men man måste ju alltid approximera någonting sånt. Liksom. En av de svåra sakerna att simulera är just att simulera vatten, för vatten är väldigt speciellt. Liksom, hur ska man exakt simulera vatten på bästa sätt och sånt, det är svårt. Men det går, det i princip skulle gå att göra, men framförallt genom att datorerna är för långsamma. Även de här som tar en millisekund och vecka, så tar man då en specialdator som är specialbyggt bara för att göra det här, som kostar många, många miljoner dollar, och kör den i 3 månader och sådär. Så det funkar inte än så länge. Men det är faktiskt det snyggt ut. En anledning här är att vi måste liksom beskriva vilken energifunktion vi har. Alltså då har vi, här har folk gjort då liksom, och då har man liksom beskrivit, man det här är lite mer detaljer protein, så det ut här ser man här lite mer. Då är alla så här saker i en atom, och det här är liksom, det är en, ska, ja, alltså ända på varje pinne i en atom då, för att egentligen är det så att atomen är stor liksom, så det är inte det är bara att skulle fylla upp atomen skulle inte se någonting. Och men då, så då har man då räknat ut, så man har märkt ut någon energi för att kosta vätebindning. Man kan fan det vara energi, egentligen är bara två stycken atomer inte ska krocka, men även att de också har en svag attraktiv kraft mot varandra på grund av dipolmoment. Man har speciella energier för hur långa varje bindning ska vara. Man har speciell energi för vibreringsutbildningar och rotationer runt vinklar och sådana saker. Så man har skrivit alla detaljer, och man optimerar det här på små system. Och man kan simulera liksom en aminosyra eller två aminosyra räknat ut, där man kan göra på experiment. Så. Ja. Men så här, det här är det vi har, det funkar inte bra. Men det finns ju en sak till vi kan använda. Och det är evolution. För det är så att proteiner, vi alla proteiner har kommit från en gen. Och en gen har ju någonting som har överlevt evolutionen. Och det betyder också har ofta samma, alltså myoglobin hos människa och mus så ser ganska lika ut. Och man brukar säga så här, att proteinstruktur är någonting som är konserverat mer än sekvens i evolutionen. Så om en gång ur myoglobin för många, många miljoner, kanske miljarder år sedan, eller 1 miljard år sedan kanske, så har liksom genom evolutionen har de här ändrats lite här och var. Aminosyrorna har ändrat sig, men proteinen ser ungefär liknande ut fortfarande. Det gör ungefär samma funktion. Och det här betyder att det finns ett tryck då, det betyder att evolutionen sker ju slumpmässigt. Det sker slumpmässiga mutationer, så det ändras lite slumpmässigt. Men om det är någonting som är dåligt, så försvinner det ju. Då dör den här organismen. Men det som ändrats betyder ju någonting, betyder det här är inte så viktigt del av proteinet, och det som inte ändras är någonting som är viktigt. Så har man ju just den här sajten i myoglobin som binder här hemgruppen. Den är liksom alltid likadan i stort sett. Det är alltid en histidin på ett ställe. För det behövs där. Så den enda medan så fungerar inte myoglobinet. Och då och har ingen myoglobin så kan du inte andas, så då kommer du dö. Men någon aminosyra här borta spelar så stor roll. Och då ibland är de här mutationerna bra, så händer det sig bättre då. Så de här proteinerna har en gemensam antal. Någon gång evolutionen har gjort så att de här kan bilda komplexa fyra. Det är två olika typer som är. Så någon gång har det skett med den här så de kan bilda komplexa fyra. Och gjort att det här blir en fördel då, att ha två olika typer. Så att använda information från evolutionen kan, det är ingenting som naturen gör, men vi kan använda den informationen för att
göra våra förutsägningar bättre. Så man tänker så här, en proteinsekvens hos människa tror jag det ska se ut som. Och så kan man ha en databas och leta efter sekvenser. Det finns alla proteinsekvenser, finns en stor databas, eller det finns flera databaser. Och det finns metoder som man hittar de här ganska snabbt. Man har hela tiden tvungen att göra bättre och bättre metoder, för databasens sekvenser ökar snabbare än datorn blir snabbare. Men det är fortfarande med okej metoder, så kan man fortfarande söka databasen på några minuter. Så det är hanterbart. Då kan man se då att här har vi en position som alltid är grön. I människa, fisk och hund och sjöstjärna och bakterier. Medan här andra positionerna inte har mer variation på. Så det här betyder, det här är något som är viktigt för proteinet, för det har aldrig ändrats. För varje gång man ändrar den, så har den försvunnit ur den evolutionära historien. Medan de här kan i alla fall ha lite variation på sig. Så traditionellt har folk använt någon sorts positionsspecifik matris där. Så man tar medelvärdet helt enkelt på varje. Det här är konserverad. Den här har hälften gult, hälften blått. Den där också, den där har lite tre olika färger. Och det här visar sig att man kan man gör den här sökningen. Det här användes man redan första gången när man var på 90-talet. Man använde det för att göra bättre strukturprediktioner och andra saker. Så gjorde man den här sökningen först, fick den här profilen. Och sen kan man även föreställa, använda det här för att föreställa vilka sekundärstrukturer ett protein har. Det är från början. Jag kan föreställa hela strukturen, men jag kan föreställa sekundärstrukturer. Jag kan föreställa om det är en helix eller en sheet eller en loop. Liksom, det finns tre tillstånd. Och jag kan också använda det för att söka efter fragment. Så jag kan hitta små fragment från andra proteinstrukturer som är lika det här. Jag hittar det här som en helix, det där från någon sorts beta-sheet där. Och sen kan jag då kanske kan jag göra. Och det här visar sig att man till exempel så, men nu ska jag ta den här sekvensen här. Q, G, T, A, B, V, S, S, A. De är likadana, de här två proteinerna. De är identiska. Det är som här liksom, vad är det, 10 aminosyror. De är identiska. I det här fallet så är det en beta-sheet. I det här fallet är det en helix. Så det här betyder att om jag använder, skulle jag en metod som skulle förutsäga sekretärstruktur och bara titta på de här sekvenserna, då skulle jag göra fel i alla fall i ett av fallen. För exakt samma sekvens i ett fall i en helix, i ett fall i en beta-sheet. För det här beror ju på liksom vad som är omgivande den. Det beror på resten av proteinet. Det är inte bara de här lite lokalt som bestämmer det. Det bestäms ju liksom att det här kan bilda vätevinnet till vad som är där borta. Men om jag då använder min evolutionära information, så använder jag min sekvens, så kan jag föreställa en algoritm, så får jag så föreställa någonting. I alla fall mitt föreställa helix hela tiden, så blir ändarna blir annorlunda, så kollar man lite längre bort också. Men det blir fel i alla fall i det där fallet till höger. Men använder den här profil, för då tar jag liksom inte bara kolla på en sekvens, utan jag kollar på hur den här biten ser ut i alla andra organismer av det här proteinet. Då kan man se här att då är det inte så likadant, för det här är liksom någon sorts som man kallar sekvenslog. Så det här är liksom, man medelvärdesbildar över alla sekvenser, så får man att här har jag ett GT, någonting ska variera, VT, V, SS. Det här var något helt annat. Det här var liksom en GT, samma sak, men liksom, sen är resten är A, och Y och Vegan här, så det är andra aminosyror. Så det bara råkade vara just det här organismen som råkar vara samma, men de andra som är olika. Och då kan jag lära mig då att jag då kan göra en prediktion med det här. Och få en bättre prediktion. Och då kan prediktionen bli rätt. Okej, så det där var ett sätt att göra på. Så det visar att evolutionen kan hjälpa till, men det finns mer saker att göra. Men en annan sätt man kunde göra var att man kunde istället för att göra simulera hela proteinet, så kan man titta reda på så här fragment. Så fragment av olika delar av proteinet som man sen kan försöka kombinera ihop. Och
Och då använder den också som någon sorts energifunktion för att göra det här, men lite mer inte så högupplöst energifunktion, en energifunktion som innehåller mer liksom en generell beskrivning av aminosyror. Och det här kunde man då, jag höll mig också på med, och det här funkade liksom i vissa fall. Det här kan vara, ja, till slut hittar jag rätt, nu hoppar runt lite, ibland hittar jag rätt och sånt. Och det här är mycket, mycket snabbare när du kör den här molekylmixmodelleringen, där allting måste alla två, men det här kan man liksom bitar och stoppa in istället. Men det funkar inte så här jättebra heller. Funkar ibland, men inte jättebra. Vi kan ta den där. En sak som vi tänker tillbaka på här, vad som har hänt de senaste 20 åren, är att vi har haft massa mänskliga projekt och sekvenser, massa gener. Så det betyder att antalet proteinsekvenser vi känner till har ökat exponentiellt, det ökar jättefort. Så 20 år sedan så kände vi till alltså 1 miljon proteinsekvenser. Och idag är det ett par hundra miljoner. Så det, medan antalet proteinstrukturer för 20 år sedan var kanske 20 000, eller kanske där är proteinstrukturer, kanske var 50 000, idag kanske det är 150 000. Så det ökar mycket långsammare. Så för varje protein familj så har vi mycket mer sekvens information. Så vi kan använda mycket mer information än vi hade förut. Så vi har mer information att använda. Och då funkar kanske inte den här idén att göra så här medelvärdesbildning så bra. Men om vi kollar på det här multipel sekvensalignment igen. Så finns det en annan typ av information här som är bra. Och det är det här som vi kallar koevolution. Du ser här, den där är blå, den är gul. Den är gul, den är blå. Blå, gul, blå, gul. Så även båda de här är liksom helst blåa, helst gula. Så är det aldrig två blåa eller aldrig två gula. Och det här kan man då gissa. Hur kan det vara så här? Jo, ifall de här två aminosyrorna är i kontakt med varandra. Så den ena är stor, den andra är liten. Och sen blir den stora liten, då kan den bli stor. Du kan inte ha två stora, du kan inte ha två små för att få ett hål i mitten. Så det här betyder, så hittar man så här mönster där man liksom, de växlar mellan två olika tillstånd. Då kan man tänka sig att de här är i kontakt. Det finns andra anledningar också, men det är i alla fall en möjlig anledning. Ska man säga, aha, är de här två i kontakt? Då kan jag använda ju det här för att väcka hobbyprotein. Kan jag inte använda det här för att lista ut att de här två, vet jag alla kontakter, så kan jag säga, kan jag använda de här kontakterna, de där kontakterna, de kontakterna. Då kanske jag kan bygga en bra modell av mitt protein. Ja. Okej. Alltså det gröna här, den där, ja. Det betyder bara att den inte har ändrats överhuvudtaget. Och det betyder, alltså, vanliga anledningen är att den är väldigt viktig. Mutationer sker hela tiden, liksom slumpmässigt. Och så tänker jag, om man ser så här, så en person som aldrig ändras, det betyder att så fort den ändras så dör organismen. Då får man inga, ja, så då försvinner den. Liksom. Så då är det här tydligt, det här, av någon anledning så är det väldigt viktigt. Så kan det vara det precis som binder hemgruppen till exempel. Sånt, liksom. Sen är det aldrig, så finns det alltid någon variation, man får lite brus, men i princip så är det. Så det. Okej, så här, man kan göra så här en multipel sekvensalignment fortfarande. Så idag så tänker man att de här kan vara 100 000 rader långa, så det blir lite större, men det här är kanske 20 rader. Och här kan man se då att här finns det då positioner som är här, som är ganska, nästan alltid samma, inte helt konserverade, medan vissa andra har mer variationer. Här har vi saker som är bara olika färger. Men så det finns liksom någon sorts mönster som för oss är väldigt svårt att se, men som en dator kan extrahera ut. Och idén då är att vi tar två stycken kolumner här. Den där och den där, och ser, hittar vi en korrelation mellan dem? Hittar vi något som mönster att de här liksom byts samtidigt? Och så idén, vad man bygger på, man tänker på så här, lite mer en annan modell, samma sak. Är att om vi har ett protein. Det här var en liten del av protein. Protein är ganska välpackade generellt. Så aminosyrorna packar ihop sig helt varandra. Så det är inga hål. De passar ihop bra och så här saker och sånt.
Men så sker det en mutation av någon, ja men mutationen sker, någon annan sker en mutation. Och så den här femhörningen blir en pil istället. Och då kommer inte de här packa lika bra längre. Det kommer bli någonting som är stört. Pilen använder femhörningen. Du kan inte få den här. Så då kommer proteinet bli lite mindre lyckligt. Kommer fungera antagligen lite sämre. Men kanske inte så allvarligt så att du dör. Det kanske bara är fortfarande så att ja, det fungerar lite sämre. Men då, sen så här organismen överlever av någon anledning. Men då finns det liksom en om det sker en till mutation sen för att kompensera det här så är det ganska bra. Så blir det väl packat igen. Så nu byter man ut den här kuben mot en femhörning. Och då packar det snyggt igen. Bra. Och det här började folk inse. Det här, så här, de här mutationer, det började folk använda redan på 90-talet eller omkring år 2000. Så här. Men det funkar inte så bra för strukturprediktioner av någon anledning. Och en anledning är att om man tittar här uppe. Här har vi en peak upp. Där inne har varit platt där uppe. Så den här delen är lite annorlunda. Och förstås, proteinet är ju allting är välpackat. Så om man ändrar någonting här så är det inte bara en cell som ändras. Det finns ju andra, det ändras ju indirekta saker också. Och då kan man se en korrelation mellan den här. Fast som inte är i kontakt. För det är indirekt. Och eftersom allting är ett stort nätverk så kan de här signalerna bli väldigt starka. Det kan bli väldigt stora signaler och saker som är korrelerade. Så det här kallar man indirekta kopplingar. Så när man väl lärde sig att ta hänsyn till det här. Det finns någon grupp som gjorde det här 99, men det glömdes bort. Så finns det ett antal grupper som gjorde det här omkring 2008-2009. Som började inse det här. Och ja, 2009-2010 var första artikeln som visade. När man väl tar med det här hänsyn till det här. Då kan man faktiskt börja förutsäga proteinstrukturer från de här informationen. Så då är vi här någonstans. Då har vi ett par saker att tänka på. Det här är en kontaktkarta. Så i det här fallet så är aminosyrasekvensen, proteinsekvensen är från 0 till 270. På den axeln och på den axeln. Så det är bara sekvensen mot sig själv helt enkelt. Och i det här fallet varje gång det är en grå prick så är det en kontakt. Så det här är proteinet. Så då är det två stycken residuer här i kontakten. Då har jag satt en grå prick där. Och så har jag använt en sån här korrelationsmetod för att förutsäga vilka kontakter som finns. Och så har jag färglagt dem, tror jag, blå när de är rätt, röda när de är fel och gröna när de är någonstans mellanting. De är nästan rätt. Ja, de är lite långt borta. Så du ser den här metoden har 22% korrekt. Av de här 270 kontakterna förutsäger och sånt. Och man kan se att nästan alla som är korrekta är de som ligger här längs diagonalen. Så det betyder bara att ja, de här är en helix här i kontakterna. Så man kan se vilka, alltså de här strecken där uppe, man kan inte se det. Men det kan man se, där finns några saker som är korrekta där bara. Men det är väldigt lite. Så det här räcker absolut inte för att göra en bra modell av proteinet. Och det här är från, ja, det har någon information i sig. Det är bättre än slumpen. Men det är inte helt bra för att göra det riktigt användbart av det. Så folk höll på med det här i 10-15 år. Ingenting funkade. Så folk, vi lade ner i stort sett. Tills det här peken kom 2008-2009. Jag plötsligt byter ut det här mot andra metoder. Två sådana metoder. En heter PLM-DCA och en heter Psikov. Och då fortfarande har jag bara 50-60% korrekt. Det är fortfarande inte alla kontakter som är förutsatta korrekta. Men du ser att det är saker som är långt ifrån diagonalen som är rätt ibland här. Och då de här är bara kort saker där som är fel. Så det är mycket mer information om de här. Man kan se alla streck här uppe som är faktiskt saker som är rätt. Det är ganska mycket information där. Så det här är nog tillräckligt bra för att jag ska göra en bra eller okej modell av ett protein. Det här PLM-DSA kom 2012 och det första peken kom 2008, 9, 10. Så vi höll på med det där och försökte göra bättre metoder. Så vi hade en metod som heter PCONS-C som gick upp, i det här fallet 58-70% rätt. Och den var egentligen bara
Det var att vi kombinerade de metoder tillsammans och egentligen bara mervärdesbild av dem och gjorde någon sorts enkel prediktion av det hela. Men vi kunde få bort lite röda prickar på lite bättre. Men sen började... alltså, det man kan tänka sig det här också, det är att det här är ju en bild. Egentligen, det ser ut som en bild, men det är en bild. Och de här prickarna, de här gråa prickarna, de är inte slumpmässigt utplacerade. Det är inte bara som, de har ett mönster i sig. Det är ofta genom diagonaler. Så eller så eller så. Det är sällan de är ensamma här i mitten. Ofta har de mönster. Och omkring 2008, då började det plötsligt så här bildigenkänningsmetoder fungera väldigt bra i maskininlärning. Det började då 2008-2009. Så det plötsligt började komma det man kallar djupinlärning, deep learning-metoder. Så vi och massa andra grupper också började inse att vi kan kombinera de här sakerna. Vi kan kombinera den här metoden för att göra de här kontaktprediktionerna med maskininlärningsmetoder. Det här var en väldigt, väldigt enkel sån variant som inte gick av någon djupinlärning, men vi gjorde vi, version 2 här, skippa där. Gjorde vi det här. Så då tog de här två metoderna. Vi gjorde olika sätt att göra multiplicerande. Vi gjorde 8 olika prediktioner. Och vi gjorde så här förutsägbara kontakter. Och sen kunde vi... Så vi gjorde kontakter och sen tittade vi tillbaka sen så vi kunde göra prediktionerna bättre. Så vi gjorde våra prediktioner här. Och sen gjorde vi det hela en gång till. Men använde våra förutsägningar in där. Så gjorde det här, tror jag, 5 gånger tror vi gjorde det. Som man ser här, började vi vara någonting här uppe. Det var lite mindre protein som bara 70 eller 65 aminer så långt. I början hade vi 36% korrekt. Så det är en massa röda prickar som ligger där som är dåliga. Det gröna är rätt och röda är fel där. Så kör vi en iteration där. Då blir vi av med lite. Vi får mer gröna här. Blir av med lite med röda. Och sen kunde vi göra ett lager till. Nej, det var samma igen. Så på den 5 gånger så kommer vi upp till någonting som är 70% rätt. Så vi får hela de här är bra förutsägda. Det är fortfarande några röda kvar ute, men de är färre. Vi lyckas förbättra prediktionen. Genom att använda liksom flera lager av samma maskininlärningsmetoder. Så. Ja, så här var vi kunde göra 2014. Och man ser att man gick liksom från en sån där karta till något som här. Var klart bättre. Här är ett exempel där vi gjorde. Vi gjorde faktiskt förutsägelse. Det här var en karta. Och det här var den proteinmodell vi förutsåg. Så den ena modellen här är det proteinet som ser ut i verkligheten. Den andra var förutsägelse. Så här är, så de är ganska likadana. En är grå, jag vet inte vilken som är vilken. Men de är ganska lika varandra. Men ser de inte perfekta. Här är saker inte perfekt överlappade. Den här loopen här uppe är fel. Och som här ser lite konstigt ut också. Det är inte perfekt. Men det är i alla fall stort sett så liknar varandra ganska bra. Så vi fortsätter vidare och i andra grupper också. Så vi gjorde version 4 av det här programmet. Använde nu en lite modernare maskininlärningsmetod som heter UNET. Där idén egentligen är att man gör... Ja, vi hade massa olika sätt för att säga den här kontaktkartan. Så det här var våra sorts kontaktkartor. Du ser de här ganska brusliga, så de gör lite andra saker. Så det här är också en sorts kontaktkarta där uppe. På lite olika sätt vi gör de här på. Och sen har vi lagt till lite andra information också som vi kan kombinera ihop där. Men vad vi får är en bild av av en proteinkontaktkarta med en massa olika färglager på sig. Så använder vi det som var en av de bästa metoderna för att göra bildigenkänning. Så vi gjorde liksom units, vi använder de här och helt enkelt gör ett antal maskininlärningsgrejer. Så vi gör det här till vad man kallar det till latent representation. Så gör vi upp det här igen. Och så förutsäger vi ett antal olika saker. Det här förutsäger kontaktkartor med lite olika cut-off.
Och egentligen för sig avstånden rakt av också. Så egentligen vad vi lärde oss var, vi tog bara rakt av saker som man kan använda för exempel för att göra en bild skarpare eller liksom. Precis samma sak. Eller för att göra det, man skulle för en bild skulle man lära sig att känna, aha, så man lär sig känna att det här är en katt eller en hund eller ett tåg liksom. Det lär sig hitta mönster med bilderna. Så vi gjorde det här och vi kan bara visa att i det här fallet, framförallt det som var viktigt var att för de proteiner som hade väldigt mycket, många sekvenser, de proteinfamiljer som var väldigt stora, där var vi, det kanske gick från 60-78%. Det här var gamla metoder, svart var det nyaste. Men för de små proteinfamiljerna, där gick vi från 10%-50%. Och vi behövde för 50% rätt för att det skulle funka bra i en modell. Så vi kunde använda det för mycket fler proteinfamiljer. Även med mycket mindre sekvenser. Det var den stora förbättringen. Från bra modellerna så gjorde det inte så stor skillnad. Men för de små, så där spelade det stor roll. Så vi gjorde ett program. Eller P-Consfold. Alltid det här skulle fungera automatiskt. Så vi tog en sekvens av protein. Vi körde ett antal så här sökmetoder. För att hitta sekvenser i databaserna. Vi använde vår PCON C4 eller C3-metod i det här fallet. För att göra kontaktkartor. Vi tog de här kontaktkartorna. Stoppade in dem i ett program för Confold. Som genererade en proteinstrukturmodell. Och så hade vi också en annan maskininlärningsmodell. Som talade om hur bra var den här modellen på slutet. Så vi genererade många modeller. Så vi fick den bästa. Så alla de här stegen behövdes där för att göra det här. Och vi var ganska nöjda. Vi tyckte det fungerade rätt bra. Så vi körde det här på en databas av proteinfamiljer. Så då så fanns det här databasen som heter PFAM. Hade nog ungefär 15 000 familjer där. Så 15 000, så myoglobin var en proteinfamilj. Så myoglobin var en. Och massa andra. Och de här 15 000 så kände man kanske till strukturen på ungefär hälften av dem. Så det kanske var 7500. Så vi tog de här 7500 som inte hade en struktur på och körde vår metod på det och kom fram till att vi hittade strukturen på 500 till. Vilket vi var jättenöjda med. Det var liksom fortfarande 7000 vi inte kunde göra någonting med, men det var ändå 500. Så vi hade liksom varit snälla, vi hade 10% av de här var nog fel. Men vi hade i alla fall 500. Och en annan grupp gjorde ungefär samma sak samtidigt, för de hittade 400. Så det var vissa modeller var samma, vissa modeller var olika. Deras modeller var kanske aningen bättre våra, men liksom det var inte så stor skillnad. I det fallet vi gjorde båda. Så det var så där, här var vi ungefär 2017-2018, så här. Då var vi här någonstans. Sen kom det folk som gjorde det här lite bättre än oss. Det kom en metod som hette så kom vi fram till 2018. Så i det här, i vårt område, jag ser mina slides ligger här. Det finns något som heter CASP. Så det här liksom, det är vårt roliga nöje vi gör annat år. Så CASP, ett problem med det här fältet har varit att folk, det finns säkert 50 artiklar som säger att de har löst proteinbeckningsproblem. Jag kan föreställa proteinstrukturer. Det funkar jättebra när man skriver artikeln. Det funkar inte alls när det kommer nya proteiner. Framförallt en kille som heter John Molt var väldigt trött på det här någon gång på 90-talet. Så vi kan inte hålla på så här. Vi måste ha riktiga utvärderingar. Och en sätt att göra riktiga utvärderingar är att vi gör blinda studier. Precis som man testar läkemedel. Liksom, ingen vet svaret innan. Liksom, vi kan ha bra att dela upp testsätt och träningssätt. Vi kan åka så där. Men det finns alltid risk att någon liksom, inte gör det här på rätt sätt. Så 1994, eller kanske något år innan, så kom man på att vi ska en tävling, eller de kallar inte tävling, de kallar en assessment, en utvärdering av hur bra vi är på att förutsäga proteinstrukturer. Så då går det till så här att man nu får, de kontaktar alla sina kompisar runt om världen, vilka proteiner håller ni på att arbeta med i labbet, vilka strukturer kommer ni att klara om 2 månader, 3 månader.
Och då säger man, ja, men ja, ge en så, okay. Sen innan ni är helt klara, eller innan för ni skickar in artiklar eller börjar prata om det här på de möten, så liksom, ge oss sekvensen. Bara precis sekvensen, ingenting annat. Och sen skickar man ut en sekvens till alla som är med i den här tävlingen, med utvärderingen. Och se, förutsäg strukturen. Gör vad ni vill, exakt hur ni vill. Liksom. Men förutsäg strukturen. Det finns ett annat fall där folk försöker hacka sig in på datorer och sånt. Liksom. Men det får man kanske inte göra. Men det finns fall där strukturen har funnits i något abstract, i något exjobbsarbete någonstans. Alltså men precis, liksom, gör vad du vill och förutsäg strukturen. Och sen kommer skicka in sina strukturer då. Och sen finns det några utvärderare som inte vet vilka. Varje grupp som gör det för ett nummer som är lite vem det är. Som gör en utvärdering. Lite med, ja, en får utvärdera hur de vill. Liksom. Men de har lite metoder här som kan vara bra. Men de försöker utvärdera lite hur de vill. Och sen säger man, grupp nummer 74 var bäst. Så har vi ett möte i december där vi säger vem vann. Sen grupp 74 blir jätteglada. Men det här har funkat liksom i snart 30 år. Så det är kast 16 är i starten nu om några veckor. Det funkar liksom. Och det som är bra är att det är ganska. Det går inte att fuska egentligen. Det är i princip omöjligt att fuska. Klart, du kunde tänka sig att du är ett superstort labb och köpte alla sekvenser för att lösa strukturen snabbt. Men det kostar dig många, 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 många miljoner att göra det. Om det ens var möjligt. Det är liksom. Ja. Det visar liksom hela området har gått framåt under 30 års tid. Och det här gjorde nog liksom att företag, eller framförallt ett företag, DeepMind, var intresserade av det här. För DeepMind är så här företag som gör maskininlärning, som ägs av Google. Och de har gjort de här som alltså man program som vann i Go och så här, schackspel och så här, och så här, och Pac-Man och poker och allt så här. Så de är liksom kända för att göra väldigt, väldigt bra maskininlärning. De var intresserade där, för det gick lätt, det var ett viktigt problem, det gick lätt att mäta, det fanns mycket data och de kunde liksom, ja, så om de lyckades så skulle de kunna få bra impact och liksom bli kända liksom, så finna bra, få bra artiklar och lyckas göra bra PR. Och ingen skulle kunna tro att de fuskade riktigt, för liksom, det här, folk skulle tro på det liksom. Ja, så de var med i KASP 13 som alltså är 2018. Och egentligen gjorde de inte så mycket annorlunda vad vi har gjort förut. Alltså gjorde det mycket bättre. Så i princip vad jag gjorde var de, istället för att försöka kontakt som vi har gjort innan, så försökte de avstånd mellan två residier. Så var det mycket djupare nätverk. Vi ser på en bild snart. Så gjorde man att de kunde liksom använda det, hade en bättre metod för att göra modellerna. För att kunde ha, eftersom de hade de här avstånden förutsedda, hade mycket lättare, snabbare metod för att göra proteinstrukturerna. Så det här är liksom deras kontaktprediktion. Nu är det den här, inte jättebra bild, men på ena sidan. Färgskalan är så att gult är saker som är nära varandra och blått saker som är långt ifrån varandra. Så blått är säkert 20 ångström från varandra och gult är säkert 3 ångström eller sånt. Och då kan man se att på ena halvan av diagonalen är det den riktiga strukturen med avstånd och på den andra sidan är den förutsagda. Och som ni kan se så är alla de här precis symmetriska. Så det är ingen skillnad. Så förutsägningarna är nästan perfekta. De är liksom. Det går säkert till skillnader, men man får leta efter skillnader liksom bara med. De är väldigt, väldigt, de har bra exempel på skillnad. Någonstans ska det finnas en skillnad, men det är väldigt, så avstånd är väldigt bra förutsägda. Och jag också, vet alla avstånd mellan alla par och styr så kan göra en bra modell. De
gjorde modeller som såg ut så här, som är verkligen liksom, min modell förut så var det så, looparna var lite fel, det här är lite fel, men ändå är väldigt, väldigt bra här. Fan, vad kunde jag göra proteinet så mycket större än vi kunde göra tidigare? För innan var det så här, fort proteinet blev för stor så funkar det inte längre. Det kom in för mycket brus, det blev för mycket fel. Det här proteinet är nog typ 300-400 aminosyror. Och är nästan perfekt. Så det är lite fel där uppe i ena hörnet. Och liksom det är nästan perfekt här. Och det här, ja, på sin här, loparna är lite fel, annars är det nästan perfekt. Så då kunde jag klart bättre saker än vad, gjorde, än vad vi hade kunnat göra tidigare. Och ja, det här är till exempel de här roterade med snyggt. Alltså lite fel, lite perfekt, men i stort sett så är hela proteinet perfekt. Och man kan se det på ett vanligt sätt som vi har gjort utvärdering i de här tävlingarna är att vi har haft ett mått här som går mellan 0 och 100, som är där 100 är perfekt och 0 är helt fel. Slumpen kan se 20 eller så här, som heter GDTTF. Och sen har vi sorterat alla våra olika proteiner som vi jobbar med från svåra till enkla. Eller från enkla till svåra, så här, tvärtom. Och det har vi gjort det som vi egentligen jämför hur lika med det som finns i databasen. Och sen har vi försökt plotta hur bra den bästa metoden varit varje gång. Inte snittet, utan den grupp som var bäst från KASP 1 till KASP 13. Och KASP 1 kunde se, då var redan på enkla modeller fanns det folk som gjorde bra modeller. Är man uppe på 90%, då är det så bra som experimentella modeller ungefär. Liksom, det är liksom det. Det är alltid, om man ska göra två grupper skulle vara varsin experimentell modell, så skulle de hamna på någonstans 90% för. Så det säger, de bästa grupperna, inte alla grupper, men de bästa grupperna hade 90% på de enkla modellerna redan 1994. Så där har det inte skett en stor förbättring. Man kan se att redan 1996 så var det på de svåraste modellerna klart bättre. Och sen från här i mitten så var det 96, alltså kast 1, 2, 3, 4 gick ganska fort framåt. Så var det. Som är halvsvåra modellerna, där kunde vi göra bättre. De svåraste gick det inte så mycket uppåt alls egentligen, gick lite uppåt där. Och sen från då KASP 4 som är typ 2000. Så gick det ganska långsamt uppåt. Så det var en period som där var ganska deppiga möten. Vi blev lite bättre, men det hände inte så himla mycket. Liksom. Det var liksom, ja, om vi hoppar den här lila här lite bättre där, den blå, men det är liksom nästan bara ja, slumpmässiga skillnader. Men så plötsligt, puff, hoppar de upp här nere. Från liksom 40 till 60%. Och 60% är bra, liksom. Det är sådär, det är riktigt bra. Så vi var liksom, ja, vi visste om det, lite i kast 12 kunde man se det på vissa fall. För det fanns, det började komma där, men det var inget som hade riktigt fått funka överallt. Så liksom, det fanns individuella exempel som var riktigt bra redan då. Så vi alla var medvetna om det som var på gång. Men att de skulle göra så mycket bättre än alla andra var en förvåning. Och det här är inte deras metod, men en annan metod som gör samma sak. Så det här är i princip vad de gör. Det är väldigt, väldigt likt vad vi gjorde i PKC4 eller PKC3. Fast de gör bättre. Så de tar sin multipel-sekvens-alignment. De räknar ut de här koevolutionsskåren, de här kontaktmatriserna från förutsägningar. Och lite andra saker också. Och sen använder de en modernare variant vi använder för bildigenkänning. Convolution Network. Då använder maskininlärningsmetoden är som att man kollar på en ruta av 3x3. Sen tar man det. Tar man nästa så tar man då input från 3x3. Så man har massa lager. Efter att man har lager så får man input från hela bilden ner där. Och skillnaden, de hade 64 eller 60 lager. Hade de eller så här, så de hade liksom mycket fler lager vi kunde göra än vi hade. Och så gör de det här med en state of the art maskininlärningsmetod. Och förutsäger en sån här kontaktavstånd. Eller liksom, egentligen inte avstånd, utan förutsäger sannolikheten att de här två aminosyrorna är mellan 3 och 4 ångström. Eller mellan 4 och 5 ångström. Eller 5 och 6 ångström. Så de har någon sorts sannolikhetsfördelning. Så det här är någon sorts, liksom, för de här kan de få någon sorts liksom, kurvor som tar. Vad är det sannolikaste avståndet mellan en par? Och sen stoppar man in det här i ett ganska enkelt program som helt enkelt tar in de här som constraints och täcker upp proteinet. Och sen bygger de på alla så här sidokedjor och sånt på slutet som de gör efteråt för att få en snygg modell och lite ja,
Kör lite kort molekyldynamik för att fixa det. Så. Det här var. Vi var rätt imponerade. Och. Vi. Som då. Ja, vi var lite så snart satt vi i vår grupp. Där jag tänkte. Vad ska vi göra? Så det funkar liksom. Det är nästan. Vi kan ta det här programmet. Det funkar nästan allt. Så vi gjorde lite studier. Visade att det funkade för. Det finns här speciella klasser proteiner som membranproteiner som Gunnar säkert pratade om funkade för också. Det funkade liksom här överallt. Så det var så här. Så vi insåg att vad som behövde göras, vad som saknades i nästa steg, det var kanske inte så mycket att studera strukturen av ett protein, utan studera strukturen av proteiner i par istället. För det var ett problem som de inte hade åtagit sig. Så det bestämde vi oss för att starta på efter 2018. Så jag tänkte, vi kanske ska ha lite paus. Jag behöver lite paus i alla fall. Vi kan säga, jag stänger av den här inspelningen sen. Sitter den står där. Jag paus med den. Paus. Zoom record. Okej, då kör vi vidare. Så vi var i CASP 13. Jag, i alla fall min grupp, insåg att en sak som var viktig var protein-protein-interaktioner. Och det här är någonting som folk också har försökt med liksom i 20 år innan. Att försöka förstå, hur tar jag ett protein A, protein B? Hur binder de till varandra? Men vi hade hemoglobin. Liksom. Och det här det funkade ännu sämre än liksom, protein-protein-interaktion. Men vi kom på att man kunde i princip göra exakt samma sak som man gör för prediktion av ett protein, göra två proteiner. Om man bara, så man hade två stycken multipla sequence alignments, till att bara para ihop rätt rader. Man var tvungen att lista ut vilka rader som skulle paras ihop. Så man får en analog, och sen kör man samma metod rakt av. Så man kan ha, här har man ett protein som man har där. Stoppar vi in en liten länk emellan de här som inte ska kollidera med varandra. Som man till proteinerna nere. Och ibland då får man prediktioner mellan de här två proteinerna. I det här fallet så var det inget bra. För i det här fallet så är gröna proteinet inte bra förutsatt. Men det blåa hamnar på fel ställe. Så det ser man får i mycket färre kontakter. De är svårare att förutsäga. Och det är lite för att man måste slänga bort massa sekvenser när man gör den här parningen. Men i princip kan man göra samma sak. Och det finns en stor fördel med det här. Jämfört med vad folk gjort tidigare. Tidigare har man liksom gjort en struktur av ett protein, ett annat protein som man försökt få att passa ihop så här. Det finns, om ett protein ser ut så här och ett ser ut så där, då är det ganska enkelt. Så passar de liksom bra ihop. Men ibland ändrar de struktur, så det kanske inte alls ser ut så där, det kanske ser ut så här, men det måste ändå se ut så här för att de binder ihop. För de inte passar inte, alltså de anpassar sig till varandra. Så det här metoden bara blandar ner så att de bara får ytor som inte ihop och sådana saker. Så de här metoderna man hade tidigare, då funkade helt enkelt inte bra. Men det här har vi då att vi då väcker proteinerna och dockar ihop dem samtidigt. Så kan man i alla fall i teorin få de här två metoderna passa ihop. Så vi gjorde det här, vi gjorde en ny pipeline där vi tog liksom våra två stycken sådana här. Vi slog ihop dem, vi gjorde så här förutsägningar och avstånd. Använde program, det var ju bara program som fanns överallt liksom. Vi gjorde lite små förändringar med programmen. Och sen gjorde vi någonting. Ibland fick vi bra modeller. Så det här var rätt och det här ibland fick vi fel. Så vi har ett exempel. Det här var ett exempel som funkar bra. Så det är faktiskt fyra proteiner här. Så det är två stycken blåa och två stycken gröna. Så ett av de här är det riktiga och ett av de här vi har förutsett. Men du kan se liksom att de är inte perfekta. Jag tror lite, man ser lite små skillnader här borta. Men de packar ihop mer eller mindre korrekt. Och som vi ser på den här kontaktkartan, den ena är nativa och det här är bara förutsägda. Att de här kontakterna är inte alla är perfekt förutsägda, många är korrekta förutsägda. Men sen tyvärr fanns det fall som inte alls funkar så bra, då får vi det se ut sådär istället. Faktiskt varje enskilt protein är mer eller mindre korrekt, men de hamnar på fel ställen.
Så vi har egentligen ingen kontakt. Så de här kontaktvarorna är till och med fel. Liksom. Vi får ingen signal helt enkelt. Men det var ändå liksom, ja, det var bra, för det var lite lovande och vi kunde liksom fortsätta med det här. Vi kunde se att det fanns fall när den här metoden kunde vara bättre än tidigare metoder. Det fanns fall det var sämre också. Så det var som, det hade något värde, så vi kunde liksom förbättra oss. Men till slut så hade vi liksom bara i typ 10% av fallen kunde vi göra en bra modell. Så det funkade inte så här. Vi kunde liksom inte till bra kunna förutsäga att det var för att använda. Och det var ungefär lika mycket som alla andra metoder som fanns tidigare. Så ja, det var i alla fall ett steg i rätt fall. Tror. Det här är olika metoder. Och det här är vårat prediktion här. Så det här, för det här proteinet så är det, så var vår metod mycket bättre än den andra. Men för det här proteinet så är det mycket sämre. Det här är olika metoder. Alltså, vår metod är alltid på den axeln. Så de andra metoderna på den axeln. Så för det här 1V5I där uppe ser vi alltid, eller i alla fall är ofta bra. Men det var, men du ser, de flesta ligger här nere som är dåliga. Så alla vet vad de är dåliga på, de flesta. Så det fanns ett nytta av det, det var steg framåt, men det var absolut ingen revolution. Så det gick 2 år till och så kom CASP 14. Så det här var 2020, mitt i pandemin. Så det här mötet var online. Men se om jag har en andra sliden bättre. Nej, det var inte det. Och kom ihåg då att jag hade den här plotten vi hade. Vi hade 60, gick från 40 till 60 för svårmodellerna i CASP 13. Plötsligt kom vi upp i 88. Ja, alfa fold 2. Så vi satt där i december och bara blev, ja, blev helt totalt imponerade. Och så 88, det var lika bra som vi är på lätta modellerna. Så man kan plotta det här plotten vi hade förut. Så det är ingen skillnad för enkla och svåra modeller. Det är lika bra överallt. Någon modell är lite sämre, någon modell är lite bättre. Men det finns ingen så här jättekorrelation med att enkla modeller alltid är bättre än svåra modeller. Så, och 88-90 är liksom ungefär så bra som exponentiella strukturer. Så vi satt där liksom och försökte förstå vad som har hänt. Liksom fattade ingenting. Och det var DeepMind, lärde oss första dagen. Och vi var liksom, det var lite speciellt. Man satt på någon sorts Discord-kanal och försökte snacka med folk samtidigt. Man fick inte ses i verkligheten och hörde det här. Men då var det rätt trevliga och talade om rätt mycket vad man gjort. Man kan se ett annat så här mått som är rätt bra, mer än på det, är man tittar på medelfelet, så man kallar RMSD, så hur mycket man ponerar två protein mot varandra, hur mycket fel är de i snitt? Man tar bort 5% av de modellerna, för det är ändå sånt kan man strunta i. Då alla de metoderna ligger på 3 ångström, och de ligger på 1 ångström. Så man kan se här modellerna ser ut, så de är det är några små loopar här som inte är helt perfekta. Du kan se att det här är sidokedjorna för en zinkbindande del av protein. Där gråa pricken här i mitten är en zinkatom. De här metoderna har ingen aning om att det finns en zinkatom där. För det har ingen modell som har zinkatomer med sig. Men ändå kan du se att alla sidokedjor är perfekt koordinerade för att binda en zinkatom. För ni har ju lärt sig på något sätt att de här aminosyrorna ska vara så här. För alla exempel i databasen, så är det en zinkatom där, fast den har ingen zinkatom med. Det här är ett protein som är mycket, mycket större än någonting annat som gjorts tidigare med så här metoder. Som är säkert lite fel nere högre hör, men i stort sett är det perfekt. Liksom den är 2 ångström felsnitt på över 1 000 atom, 1 000 residuer och sånt för det. Så ja, det var extremt imponerande och finns vi andra fundera på vad vi har hållit på med. Hur de har gjort det här. Det första vi fick lära oss var att de hade i princip slängt bort allting de gjort tidigare. De började om från scratch för 2 år sedan. Så liksom, sen har man använt massa knep. Det är inte att allting är nytt. Idéerna fanns i litteraturen förut. Vissa idéer är nya. Vissa, men det fanns ingen som hade fått ihop det här ett system innan. Liksom men det finns delar som är helt nya. Men många små detaljer fanns liksom i artiklar i delen här.
Så en sak som du gör är som är någonting som folk lär sig i maskininlärning generellt, att man, det är det man kallar end-to-end learning. Så man startar här med sin sekvens, eller så faktiskt med MSA, med multiplikativ alignment, och går hela vägen till strukturen i ett enda nätverk. Så ett maskininlärningsnätverk gör allting. Och en anledning till det, så om den här metoden gör lite fel här på en residu här borta, så kan den ändra lite parametrar någonstans här i början. Maskininlärningsmetoden, vad de gör är att de mäter fel här borta, så räknar man ut derivata på allting här, så försöker man ändra någon parameter på en av de här miljontals funktionerna jag har här emellan. Och tidigare har man gjort liksom, okej, vi gör ST för att göra kontakter, så gör vi ST för modeller som har flera steg. Men då kan man inte hitta de här kopplingarna mellan liksom allting hela vägen. Ja. Det är en modell för allting. Det enda som är, alltså det här modellen är när man väl har tränat så är det fix. Det är det. Så det är liksom 95 miljoner värden liksom. Ja, men med olika inputsekvenser. Det är samma parameter, så det är inte något som optimeras för varje speciellt ting. Alltså de höll ju på i så här, några speciella fall för sådana här covid-proteiner på den här tiden som de var väldigt intresserade av. Då hade man väldigt få sekvenser här. Så då kunde de köra, de har en sak som kan recycling, då kan man köra lite längre. Så för det här är egentligen att man kan köra nätverket en gång, ska man köra det flera gånger. Så, och det var lärt sig att man, ofta behöver man inte göra det här, för det är okej att köra en gång. Men om man har en väldigt svag signal, så att det här proteinet inte är så bra, så kan det hjälpa att köra det flera gånger. Så då så hittar de några tillsekvenser, de kör lite knep ibland. De visste på att det var en svag signal helt enkelt. Så en sak som är viktig är att de vet att de gör rätt. Det här är färglagt här. När det är gul här, då vet de att det är fel. Det vet inte hur det ska vara, de vet att det är fel. Så de vet när de gör rätt. Och det här är också något väldigt användbart. Så egentligen kan man till exempel ta en MSA och köra. Sen hade det inget bra. Pröva med en annan MSA. För att få bättre värden. Och då är den bättre. Det finns några slumptalsgrejer som man kan köra många gånger med olika slumptalsvärden. Och kör tills man får, ja, men kör man 100 gånger, då får man någon som är lite bättre. Så har vi egentligen bestående av två block här. Liksom. EVA-former och strukturmodelleringsblocket. Men de hänger ihop liksom. Och det här använder en idé som heter transformers. Som är också ett av de här ikoniska maskininlärningspapperna som för textigenkänning. Det är också för att förutsäga nästa ord egentligen som använder till exempel attention, som använder hitta länkar mellan saker. Så när man först ska föreställa ord, så är det som lätt att kolla bara på närmsta orden. Men det, man ska säga, ibland är det så att första ordet i meningen är väldigt viktigt för att komma till slutet. Och då lär det så här vilka ord som hänger ihop. Liksom. Som hunden ska ut och gå. Då är det viktigt att det är hunden som är viktig där. Liksom, även om de är långt från varandra. Så transformer var ett papper från 2018 eller så här, löste det på ett bra sätt. Så de använder en variant på det här. Just en sak till som kan säga här i början. I första steget, i andra fall, då gjorde man de här beräkningarna, då gjorde man kontaktprediktionerna innan man började stoppa in kontaktprediktionerna i det här. I det här fallet så använder de multipla sekvenser alignment direkt. Använder inte så här antagande hur det ska se ut. Låter datorn lista ut hur multipla sekvenser alignments ska, hur signalen ska komma ifrån det. Så här, ja, om koevolution är viktigt, om de här korrelationerna är viktiga, då lär den sig det. Men det är ingenting som vi explicit talar om för att det ska vara viktigt. Det här är faktiskt min gamla kollega, eller min kollega i Linköping, var första som har gjort det här, men det var tidigare. Funkar ganska bra, men inte lika bra. Så det hade vi gjort liksom samma sak där. En metod. Men här, EVA-formen var en av de saker. Så det här, vad man gör då, ta din multipla sekvens alignment, du kan tänka att det här är egentligen en matris. Det är liksom rader, en ruta liksom, med varje rad
i en organism och varje kolumn i en position i multiple scalar alignment. Precis som vanligt. Och sen räknar jag ut de här attention som jag talar om, vilka par är vilka. Jag gör det både på rader och på kolumner. Och det är ju data som lär sig vad man ska göra det här. Men man kan tänka sig att det finns liksom, till exempel om du stoppar in en sekvens i det här, en kolumn, en sekvens som är dålig, som är fel av anledning. Så de gjorde det med mening, de stoppade in lite brus där alltid, med mening. Då lär sig den här metoden att det här, den stuntar vi, den är dålig, det är ingen information. Men de lär sig också att för viktig information, så om de här två är korrelerade, om de har korrelation här, då är de, kan de ha en kontakt, och lär jag mig det. Så jag gör det här, sen tar jag en kryssprodukt. Så jag tänker, går från en vektor till en matris. Så jag tar det här och multiplicerar med sig själv. Men det var en kryssprodukt. Och sen gör jag, och då har jag i princip en representation av par av aminosyror. Så som varje aminosyra är alltså, ja, det är som en kontaktmatris, men i någon sorts väldigt högdimensionell rymd som inte vet vad det betyder, liksom. Men det är som, i princip är det en kontaktkarta där du som har varje par aminosyror, så har du någon vektor som beskriver deras egenskaper. Och sen använder de också det här som heter attention här, de använder då för alla tripletter, för att säga, för att om du har I och J är närvarande och J och K är närvarande, så måste I och K också vara närvarande. Så man använder alla man går in i alla tripletter, så man lär sig på så sätt. Och sen räknar du tillbaka det här och skickar ut de här två värdena, din multipliska representation, men en ny någon sorts högdimensionell rymd som inte vi kan förstå. Och sen går du tillbaka nästa lager. Så den gör det här 48 gånger. Så på något sätt, alltså ett lag kanske kan förstås vänner, men vad händer för 48 varv? Då kan hitta avancerade mönster som inte vi kan lära oss eller inte inse själva. Har jag lärt mig att se de här tre aminosyrorna som ska se ut så här, ska finnas in fingers, så ska de här vara nära varandra, det vet jag liksom. Då har jag lärt mig det, för det jag ser, varje gång jag ser dem i databasen så ska det vara så. Ja. Alltså det är liksom från ett datavetenskapligt perspektiv, så är det någon sorts grund, är det någon sorts, är det liksom, är det, ja, jag menar, är det en sorts grund för hur kan jag lära mig lära sig så mycket som möjligt. Från ett liksom biokemiskt perspektiv, så är det ju liksom egentligen det man får ut i en metod som jag kan använda för att gissa väldigt bra struktur på protein. Så jag sen kan använda till en massa andra saker. Jag kan liksom förstå funktionen, jag kan använda till en massa andra saker. Jag kommer till det sen. Liksom. Så det beror mycket på vilket perspektiv man har. Liksom. Ser man mer från liksom datavetenskapliga hållet eller mer från det biokemiska hållet. Liksom. Det man inte lär sig är som egentligen någonting direkt om hur proteiner väcker sig i verkligheten. För det här modellen här, där kan vi slunta, är liksom, har ju ingenting med, liksom, med hur proteiner väcker ihop sig i verkligheten att göra. För det här är liksom, använder signaler från evolutionen, men proteinen är bara ett protein i taget. Det har ju ingenting annat. Liksom, det använder ju ingenting, som, lär ju ingenting om hur fysiken ska fungera där. Så, liksom, det kanske har lärt sig någon del, liksom, men det är inte, det är mer igenkänning och saker än det egentligen är att förstå någonting av det hela. Så det är inte grundforskning att förstå hur proteiner väcker eller hur de utvecklar sig. Det är lite mer hur kan vi använda det här för att komma fram till det här svaret. Så det är, ja, så det blir mycket perspektiv man har på det hela. Liksom. Sen har de en strukturmodul då, som egentligen tar de här representationerna, som är, man kan tänka sig som någon sorts avstånd helt enkelt, men liksom på något sätt, och stoppar egentligen till och proteinet i små block, en aminosyra i punkter eller i trianglar, och så använder de här avstånden och talar lite hur det här ser ut i rymden,
Så det här har ingenting med proteindäckning. I början är det en gas, liksom, allting svävar runt, det finns ingenting. Men det är klart att de vet ju att aminosyra 10 och 11 ska ligga bredvid varandra. Det gör de alltid. Så det är, så den, och sen efteråt föreställer jag en sidokedjeposition absolut också. Så det här är bara, det här är egentligen det vi gjorde förut här med programmet i Confold, så gjorde vi ungefär samma sak. Men det här är det de nätverket då gör på en gång. Så de kan träna allting på en gång. Och det är mycket snabbare och effektivare också. Det är en annan fördel. Det här går fort liksom. Så hur bra är det då? De har ett mått som är ungefär samma mått som 0 till 100. Det är ett annat mått, men det är ungefär samma sak som mäter hur bra är varje aminosyra i positionen. Och det här är från stora dagbokskörningar. Och jag var här, man på 80-90 ser man typ rätt. Man ser bara på det här högre potten. Nästan allting uppe i det högra hörnet. Precis. Nästan allting är rätt. Men då har man kört liksom alla mänskliga proteiner. Jag tror de har någon sorts... ja, som alla proteiner så är det liksom, då har du ja, då har du 50% har mer än 90, har mer än 90 PLDT av aminosyror, så halva mensilomet har mer än 90 och 70% har mer än eller någonting sådär har mer än 70, så finns det lite då, som har under 50%. Och då kan man tänka att de här 50, de här delarna som inte har bra förutsättningar, de här delarna här borta, de är antagligen inte ordnade i cellen. För man har, inte de här, men man har upptäckt de senaste 20 åren att alla proteiner väcker sig inte så här snällt. Så vissa är i naturliga tillstånd, är oordnade. De kanske väcker ihop sig när de binder någonting eller något så speciellt, men de är oordnade. Så de kan vi inte förutsäga strukturen på. Och det är så här typ 20-30%, så det är för de som är kvar här. Så i princip kan vi förutsäga strukturen på alla proteiner, alla mänskliga proteiner, med liksom en säkerhet som är uppe på nivån av samma som ja, bra experimentella metoder. Ja. Proteinatlasen på SciLife Lab är de alla proteiner som finns med på den finns med här också. Jag tror att jag har en slide på det här alldeles. Jag kan komma här. Så det jag där igen, var i en cell och vilka celler finns ett protein uttryckt. För det är så, i en celltyp så är det inte så att alla proteiner finns samtidigt. Liksom. Eller vissa finns i alla celler, men vissa finns ju bara i muskelceller och vissa finns bara i hjärnceller, så det är olika celltyper och olika tillfällen har olika proteiner. Så, och det är det som där proteinatlas har gjort, det är att säga på vilka celler finns i vilka proteiner finns i vilka celltyper. Och även i var i cellerna finns de ibland med. Men det är samma proteiner. Så det är liksom, de proteinerna finns det struktur på. Så det de gjorde, de här DeepMind, var att då sommaren 21, när de publicerade sin artikel och beskrev den här metoden, var att de också publicerade en databas som nu innehåller strukturen på i princip alla kända proteinsekvenser. Det var 200 miljoner proteinsekvenser. Så de hade lagt ner ganska mycket datatid på att göra det. Ja. Men det är ju, så idag finns det en till databas på andra ställen, men princip, så länge det inte är någon proteinsekvens som någon upptäckte förra veckan, så är det bara att klicka på en länk så kan du få ner en struktur på den. Ibland är det rätt, ibland är det fel. Så det här är någon från den här databasen. Det här kan man se färgläggning. Det här är en bra struktur som är blå överhuvudtaget. Den här delen här är mindre säker än i rödfärgad. Den där är till exempel mycket mer osäker. Den har låg säkerhet. Men alla strukturer finns där. Så man måste kolla lite vad man vet om dem. Men fördelen är att då kan man plötsligt göra jämförelser med alla proteinstrukturer. Man kan ta alla 200 miljoner strukturer och jämföra med varandra. Och det är ingen hos oss som skulle haft datortid att köra 200 miljoner körningar. Det kanske kört 1 miljon kanske vi har kört, liksom, men inte 2 miljoner, 200 miljoner kan vi inte köra.
Men det är säkert mycket mindre än de har använt för att träna kärlek-PTS. Det är inga sådana mängder ändå. Och det finns säkert massa sekvenser som ingen någonsin har tittat på. Men just att det faktiskt har allting där. Du kan jämföra alla mot alla. Och det har folk gjort. Det är ganska spännande. Så sommaren 2021, mitt i pandemin, satt jag på min brygga. Och plötsligt började folk som hör av sig. Twitter gick jättehett. Så folk, alla började använda det här. För dels var det pandemin så vi hade ingenting annat att göra. Dels, men framförallt var det så att de här släppte koden öppen. Alla kunde ladda ner koden och börja köra. Och den funkade rätt bra. Tog som en dag så den fungerade att köra. Vi kunde inte träna om modellen. För det krävde mycket dagtid. Men att använda kunde alla göra. Och det här, så vi, det här är del av ett papper som vi skrev med ett gäng andra människor runt om i världen. Där vi använder olika saker. Vi visade att den här modellen gick använda för läkemedelsdesign. Vi kan använda för att undersöka rymden och vilka proteiner som fanns. Man kunde upptäcka det här disorderproteiner som inte var ordnade. Man kunde använda det för att lösa nya strukturer. Så ett problem var att när man gör proteinstruktur experimentellt, då har man ibland en bra kristall och en bra diffusionsmönster, men man kan inte lösa strukturen då, för man har inte faserna på kristall på röntgenstrålen. Men har man då en bra modell att starta med, så kan man lista ut det. Men det fanns massa människor som hade gett upp sina projekt, man har lagt ner åratal på det, men det funkar inte. Stoppa in det här, du kör en sekvens, du får in det, du löser det på 5 minuter, det är klart. Antal artiklar som använde det här första månaderna var hundratals. Och här är kort lista på några metoder som folk använt senare. Så folk använder att göra RNA för att göra nya infiltrationer och massa saker. Så det här liksom exploderat hela området. Det är numera, eller det var också bara någon månad efteråt, finns det, man kan köra det från sin webbrowser. Man kan gå hem och göra det själv. Det finns någonting som heter, man kör inte på sin dator, man kör det på Google, har något som heter Colab, som är något så här, man kan få, ja, som deras sätt att ge ut gratis datortid. Och så finns det inte Sergey, inte mer. Martin också, en kille heter Sergey. Och ja, Milot och några till. Hackade ihop så det funkar att köra där. Och så egentligen allt vi gör är stoppa in en sekvens, trycka på knappen och vänta en kvart så är det klart. Så har en modell. Det är ganska lätt att använda om man vill. Sen kan man göra mer av det, fler saker. Men vi var fortfarande intresserade av våra protein-protein-interaktioner. Så då fanns det egentligen bara en kvinna som numera hon är professor i Seoul, men hon var väl i USA då. Min Kung Beck, som insåg att man kunde hacka det alfa-fold väldigt enkelt, så man kunde få den att köra två proteiner på en gång. Det var så att varje position där hade ett nummer. Så man visste att det här var position 1, 2, 3, 4. För ibland saknas det vitaminsyra i deras datasystem. Så om fem saknas spelar ingen roll. Då har man 1, 2, 3, 4, 6. Visst, man skulle vara en däremellan. Så om man hackade om, man tog en enda lång sekvens. Så det här är position 100, sen nästa position 200. Då blir det som två helt olika. Så såg de alla varandra. Då hade de som två helt olika kedjor. Så vi hackade om det. Det var som tre rader ändra på koden och sånt. Vi använde bara det som vi hade gjort förut. Att kombinera ihop två stycken MSR. Så stoppa in det där. Plötsligt så funkade det mycket bättre tidigare. Så man kan kombinera ihop det på ett olika sätt. Man kunde para dem eller blocka dem. Och sånt. Men ja, vi provade alla sätt. Det bästa var att kombinera alla sätt tillsammans. Det här var vårt motto på hur bra modeller var. Så det här var liksom dock huvudmalt, så om man har en sån här typ 0,2 så är det en bra modell, 0,23 eller okej modell. Det här var gamla metoder, det var liksom, ibland fanns det modeller som var okej, men det var liksom, vad var det? Ja, några procent av modellerna. Och vi bara körde metoden rakt av. Så är det en modell som har 1 i dock eller nästan 1 uppe. Och vi som har
snitt 43% av modellerna hade över 0,23. Så det var bara rakt av. Sen kommer vi förbättra det här med kombinerat med alarmen på olika sätt. Det handlar om 60% av modellerna var bra. Och det kan jag tänka så att det här är ett problem som AlphaFold aldrig hade betränats för att göra. Det hade aldrig sett två proteiner tillsammans. Det hade bara sett en protein i taget betränats. Så det här är någonting som den aldrig har. Så det här kan den liksom inte ha bara memorerat. Den måste ha lärt sig någonting om hur proteiner interagerar. Så man måste verkligen ha liksom listat ut det här att det på något sätt så är det. Ja, men det är inte så konstigt förklara. Proteiner, två proteiner som binder ihop till varandra. Biokemin är samma sak, biofysik är samma sak, det är samma regler som gör att de här binder som har ett protein. Det är samma fysik, så det är inte annorlunda. Men den hade aldrig sett det här, så det här är ett helt nytt problem. Så vi skrev ihop en snabb artikel när vi publicerade den. Och ja, så det här exemplet, så det här är liksom är, det sitter två kedjor, en är rätt, en är naturlig, en är våran modell. De är perfekta. Man kan säga att sidokedjan här, det är som det. I många fall är det i stort sett helt perfekt. Det funkar typ 60% av fallen. Vi var rätt, vi är också rätt bra på att där vi gör rätt när vi gör fel. Vi kan separera dem så vi kan använda det för att göra studier. Man kan säga att DeepMind insåg det här att de kunde göra det här, så de gjorde en ny version som heter AlphaFold Multimer som de släppte typ ett halvår senare eller ja. Som är aningen, inte mycket bättre. Det är lite bättre än versionen. Den senaste versionen, version 2.3, är klart bättre. Men de andra är liksom inte, är aningen bättre. Men vi är bra på att veta när vi har fel. Så här är vår kurva. Det här är allt fel vi har, allt rätt vi har. 60% av fallet vet vi när vi gör rätt. Innan vi gör några fel överhuvudtaget. Så vi är rätt bra på att veta när vi gör fel. Ibland misslyckas vi. Här är en dålig version, men de flesta är bra. Senare versioner, sen har vi testat den här senare versionen av multimer-versionen, då kan vi även göra saker med fler kedjor, så vi kan ha upp till 6 kedjor vi testar, vi kan inte bara ta 2 utan vi kan ha upp till 6, eller man kan köra upp till ja, 20, men vi testar bara upp till 6 då, och då ligger vi också någonstans på att hälften av modellen är korrekt liksom. Det är någon anledning så är det vissa då som har 5 är svårare, framförallt när saker är symmetriska eller ungefär symmetriska, då är det lättare, och folk blir osymmetriska och väldigt olika, då är det lite svårare. Och fortfarande, den röda är deras nya version, det blå är vår version, så de är lite bättre. Det här är en andra versionen som kommer ut senare som är klart sämre. Så de är, och ja, så det funkar även för stora proteiner, stora komplex, inte bara för 2. Ja, bara några exempel på saker som är bra. Så vi tog det här. Vi kan. Ja, vi tog liksom alla kända proteinpar i mänskliga genomet och gjorde modeller av alla dem. Och några av de här blev rätt. Så vi lyckades liksom, det här var alla kända par i en databas. Det här var de som var kända förut och det här var de som vi kunde förutsäga bra modeller för. Så det är fortfarande, kan vi inte göra det för allting. Men vi kan göra det för en större andel än tidigare. Saknas fortfarande kanske 2/3. Och så med alla de här som var blåa här kunde vi förutsäga, vad kunde vi göra en röda förut. Och då upptäckte vi, kolla på nätverk och sådana saker. Vi kunde upptäcka sådana saker så att i det här fallet så verkar allting integrera med varandra. Och det här är bara ett proteinkomplex som heter proteasomen som ser ut så där. Och då kom vi på att aha, vi kanske ska göra, och det var för stort för att köra i AlphaFold Brain, för det har liksom 28 kedjor plus de där, och där har 28 kedjor. Det skulle vi inte göra. Men vad vi kunde göra, det var bara så bilden igen. Att vi kunde börja göra 2, så kunde du lägga till en tredje. Och så kunde du lägga till en fjärde. Lägga till en femte. Så man kunde liksom börja med ett par och sen lägga till en till och till. Man var tvungen att göra i rätt ordning för att det skulle funka. Så gjorde du fel ordning och någonting var fel, då körde du fast. Liksom. Men gjorde vi rätt ordning så kunde du bygga hela det här stora komplexet.
Numera så kanske vi kan köra det här på datorn, allting på en gång. Det är möjligt att det får plats. Problemet med datorn är att det måste få plats i minnet, annars går det för långsamt. Det är möjligt att vi kan köra hela, för i alla fall halva kan vi försöka köra. Men det är metoderna mer minneseffektiva. Men jag var tvungen att göra rätt. Och problemet var att välja ut vilka ordning man skulle göra det var. Men det här, för början gjorde vi det manuellt. Vi testade liksom. Ja, ah, det här ser bra ut. Så prova här. Så det kunde funka. Men jag automatiskt kom min smarta doktorand Patrick på att man kunde göra använda någonting som Monte Carlo Tree Search. Och man provar liksom helt enkelt olika varianter. Så får man, funkar inte så kommer man tillbaka. Så provar man nästa sak. Så det är just effektiv sökning. Det är samma metod som man använt i att spela schack och sådär grejer. Sånt. Så ni hittar saker. Och då kom vi fram. Ja, då kom vi, sen kollade vi hur bra hela komplexet blev. Och till slut kom vi fram. Det var ju fortfarande perfekt. 23 av 175 komplex var mer än 90% korrekta. Så det här är några förutsägelser. Man ser en grå här i bakgrunden. Så det här är nästan helt perfekt. Och medan den. Alltså någon här, så det här saknar någon, en del. Tror jag, sånt. Eller den där kan det som gör det. Det är en kedja som saknas här. Men. Och sen har folk utvecklat de här metoderna. Så numera finns det någon metod faktiskt som gör typ 70% av de här korrekt. Ja, de gör lite smartare än vi gjorde. Ja, jag tänkte nog egentligen där. Alltså, det här var en saga som började 1994 och höll på då fram till 2022. Men det är inte slut ännu. Men det finns en intressant aspekt att fundera lite på. Det är liksom, varför var det just ett företag som gjorde det här? Varför var det de här företaget? Och det är liksom lite. De hade ett antal uppfinningar som var nya. Men nästan alla de här sakerna fanns i litteraturen tidigare. Inte kanske exakt som de hade det, men liknande idéer fanns eller någon annan gjorde ungefär samtidigt. Så, till viss del kan jag säga att det fanns kanske mycket mer i datavetenskapliga litteraturen än det fanns i den biokemiska eller biofysiska litteraturen. Så de hade en bra samarbete mellan datavetare och folk som kunde proteiner. Så det här är något. För oss är det lite roligt, för det plötsligt kommer in en massa datavetare i vårt fält som inte varit där tidigare. Alltså jag kanske kan programmera, men ingen datavetare. Så det är liksom, men ja, det är lite kulturellt intressant. Man kan säga att det är ganska, men ändå det här är ganska annorlunda från allt de har gjort tidigare. Innan de gjort spel, vinner schackspel och spelar Go och sådana saker. Så de har en helt annan tekniker där. Det här är helt nya tekniker. Men det är klart att de datavetare kan ju det. Det var ingen jättestor grupp. Liksom. Det var liksom. De kanske var 10 personer ungefär. Men det var lite till och från. Liksom. De hade väldigt bra resurser. Men kanske. Men klart hade mer resurser än en enskild akademisk grupp hade. Men inte mer än om vi hade lyckats samarbeta. Så hade vi mycket mer resurser än de hade. Så just att de lyckades liksom, vara effektiva. Och få ihop en grupp. Som jobbade mot ett mål. Systematiskt under 2 års tid. Liksom, eller. De hade en sak som påstod var viktig. De har väldigt bra projektledare. Så liksom av någon anledning så plockar de alltid någon från spelindustrin. Så det är folk som gör spelindustri är folk som kan kommunicera mellan olika. Men det har någon som gör grafiken, någon som gör karaktärerna, någon som skriver datakoden. Liksom, och de här kan inte prata med varandra, men då finns det en projektledare som lyckas få folk att samarbeta. Lite samma sak här. Någon som kan fysiken, lite biokemin, någon som kan programmeringen, någon som kan bara rena maskininlärningsmetoden och sånt. Så det gäller att få dem att kommunicera ihop där. Så det är en sak som du säger var viktigt. Så det var lite tur att, jag tror inte, utan dem så hade det nog dröjt, säkert 5 år till innan det var på samma tillfälle. Och utan Kasper hade det säkert dröjt 10 år till. Så då hade folk fått på med sina saker som ingen hade trott på. Men sen har det liksom skett hur mycket som helst utveckling sedan dess med olika varianter. Men ja, jag ska i alla fall. Där är vår dator. Eller inte våran, men den vi kör på som står i Linköping. Berzelius. Ja, det här är de som var med i min grupp på den tiden. Jag gjorde det här. Pedro gjorde ett projekt med och det här är folk som betalar lite pengar. Så det känns som att vi börjar bli färdiga.
Det finns, alltså KASP, de var inte, KASP 15 vanns till sättvis av min gamla doktorand som är professor i Linköping, Björn Wallner. Men vad han gjorde var att han körde andra alfafold från dem, men sen gjorde han det på ett smart sätt. Han körde egentligen massa gånger med lite olika parametrar. Och det var väl nog den, det finns en andra grupp som var i Frankrike då, men det precis var han bäst på det. Det finns någon sorts halvfärdig artikel ute om alfafold 3, alfafold latest som det heter, som ser extremt bra ut, men ingen vet någonting mer än det. Det var bara presterande resultat. För det finns en metod som, och framförallt det hon kan göra är, dels kan hon göra både proteiner och RNA och DNA. Sen kan hon göra väldigt bra på så här saker som antikroppar och antigen som är ett svårt problem. Hur binder antikroppar och antigen? Som inte funkar så bra just nu på de här metoderna. Sen kan hon också göra alla de här småmolekylerna. Så den kan binda i små, alla liksom hemgrupper och alla sådana saker också. Det finns en annan metod som heter Rosetta Fold som kan göra det också. Men från de resultaten som de publicerar, man inte publicerar artikel, ingen vet vad man gör, eller någonting, så ser de ut som att AlphaFold är bättre på det. Men när jag pratade om sist så var det då bara, ja, antingen ganska likt metodmässigt, men de har egentligen lyckats träna bättre. Men de har inte, antagligen kommer det inte bli tillgängligt, för de har ett företag som säljer till läkemedelsindustrin. Så det är, ja. Så jag vet inte om de vill komma med i KASP 16 eller inte, det vet jag inte. Det är oklart, eller jag har ingen aning, jag tror ingen vet. Eller de vet säkert, men kanske någon vet, men jag vet inte det. De flesta som jag har pratat med tror inte de ska med, men jag vet inte. Ja, det finns en sån risk, ja. Men frågan är hur mycket bättre de är då. Liksom. För det är klart, akademin är där. Liksom. Men om de inte är med så kommer det vara svårt för dem. Det finns en poäng att om de är med och tävlar och inte vinner, då har de ju förlorat allt värde på företaget. Och det är inte klart, det finns lite slump i hela sådana saker. Det finns inte jättemånga prover, liksom, man kan ha otur och sånt. Men samtidigt så är de inte med så kommer det kanske också vara svårt för dem att sälja in det hela. Nu tror jag att de har. Jag tror de har rätt bra. Alltså, dels är det Google som äger oss. De har inte ont om pengar. Så det är liksom, pengar är inte deras problem. Liksom. Men en av dealen de gjorde var för att släppa det fritt. Det brukar de inte göra. Liksom, Google brukar inte göra det. Var att de skulle liksom starta samarbete med ett annat företag. Som då säljer direkt mot läkemedelsindustrin. Som heter Isomorphic Labs. Och de har säkert redan ett antal avtal med ett antal läkemedelsföretag. Men vad de gör exakt vet jag inte. Så det är mycket möjligt att de kommer släppa någon version där. Men har vissa avtal. Så, ja, det skulle inte få mig. Men jag tror att de. Det är oklart. Alltså det är också en intressant kulturgrej. Liksom, man ser på. Det här med att släppa saker fritt. Liksom, att data. Vetare, alltså maskinlärare, de är fantastiska på det. Och så det här genomfolk är också fantastiska på det. Men när det börjar handla på proteiner och på läkemedel, då är det inte. Så traditionellt så var allting superdyra, ganska dåliga mjukvara som man inte fick göra någonting med. Det finns ju ett företag som man får inte ens publicera ett test hur bra deras metoder är. Liksom, och det är svindyrt. Men det är helt okej. Okay, liksom, men det är liksom, det, men det, de, och det Jag tror det är en svår bransch att tjäna pengar i. De enda som kan betala för det är egentligen läkemedelsföretagen. Då måste man inte hålla lite hemligt. Liksom. Så det är ingen. Så, ja. Jag vet inte om de kommer släppa. Vi får förr sedan få veta. Men jag tror inte att de är riktigt lika mycket före längre. Det finns framförallt där Rosetta Fold. Det är samma idé. Alltså det bygger, men jag antar inte riktigt lika bra. Men och de är släppt. Det kan jag köra. Ja, alltså det kan man, just det finns ett antal problem som är liksom som är olösta fortfarande. Vi får väl liksom, ska vi tjäna pengar på det? Du gör läkemedel. Och då vill du som liksom, vill ta liksom, jag vill ta det här precisionsfrekvensen jag har sekvensen på. Jag vill ta vilket läkemedel binder där. Det är inte alltid läkemedel, men i alla fall den delen av läkemedelsdesign kan jag göra.
det som har skett mycket är protein design. Så säga, jag vill ha ett protein som ser ut så här, jag kan designa det. Och det funkar inte alls en del av pipeline, men det funkar plötsligt jättebra. Men där har inte det kommer från andra grupper, inte från det akademiska grupper som gjort det. Så det plötsligt kan man ganska bra designa protein, ja, men helt nytt, som jag ska se ut så här. Trycker jag på datorknappen och så funkar inte i alla fall. Liksom. Men jag behöver inte prova 10 000, jag kan prova 50 och äta de funkar. Däremot är inte protein så himla bra som läkemedel. Så det är lite så här. Ja, de liksom bryts ner i kroppen och ja, det funkar inte så bra som läkemedel. Så det är inte idealiskt för läkemedelsdesign. Men det finns samma teknik används för läkemedel, men det finns säkert något som läkemedelsföretag använder det, men det är en del av allt det andra man använder. Alltså, membranproteiner är bra läkemedelsmål. Så de är mål för läkemedel. Ja. Men själva läkemedlet är inte membranprotein. Liksom. Nej. Så, det finns några få liksom, peptidläkemedel som men problemet med peptider, det får man immunsvar på dem och stoppa in dem. Det är klart, vacciner finns ju, det är peptider. Men det är klart, målet, nästan alla läkemedel tror jag har målet i ett protein. Så idén är att du har protein och du vill på något sätt hindra det proteinet, antingen för att binda någonting annat eller för att hindra explosion. Men bra jonkanal, vill du stoppa den jonkanalen så det inte kan fungera. Och man vill göra det så specifikt som möjligt. Så vill jag bara göra den här jonkanalen, ingen annan liksom. Så det, och då gör man ju, så då vill man ha lite molekyl som binder bara där, ingenting annat. Och den där strukturen är viktig. För då har jag liksom, jag har ju den strukturen ska jag få liksom, mer kan där. Men inte det, men fortfarande, det här är bara en liten del av läkemedelsutveckling. För det är klart, även om det ska binda jättebra, så kanske gift eller annan anledning. Det blir något annat, det går inte genom kroppen, så upp. Liksom. Det är massa andra saker som måste funka också. Så det är fortfarande inte det är början på läkemedelsutvecklingen. Det är som allt senare kan det misslyckas med ändå. Men det är klart, kan man få det att funka bättre där så kan man spara man pengar. Liksom. Alltså SN. Ah, SNIC. Swedish National Infrastructure for Computing. Det är de som betalar för datorer i Sverige. Alltså, fast de har bytt namn, heter inte det längre. De heter NICE numera. Så det, den där datorn, det här är en dator som heter Berzelius som står i Linköping. Ja, så det, jag tror, jag hoppas jag har rätt bild. Just Berzelius vet jag inte om de använder, men de använder Linköping i alla fall. Ja, så det finns liksom i Sverige har det varit ganska split. Det finns 6 superdatacentrum tror jag. Så ett, Linköping, Lund, Stockholm, Göteborg, Umeå och Uppsala. Men jag tror det är så att det mesta kommer nog koncentreras i Linköping i framtiden. För det är inte så effektivt att ha det på 6 olika ställen. Precis, det ja. Så det är. Men just det här är, ja, Wallenberg har betalt många 100 miljoner dollar, eller många 100 miljoner för den här datorn. Som är jättebra, men det är liksom, kan det vara 96 grader, typ 1000 eller 800 grafikkort. Lite snabbare, men i princip är det liksom, så de datorer vi har, det är en vanlig dator som spelar grafikkort. Så det är samma som man spelar datorspel på hemma. Nej, i princip samma sak, men det kostar 10 gånger så mycket. Ja, alltså, det är en skillnad att du har varje dator har 8, så du har 800 sådana. Men varje kort är inte så annorlunda. Liksom, de är dyrare, men det är samma idé. Så det är därför Nvidia är värda hur mycket pengar som helst. Då. Värde. En av världens 5-3 högst värderade företag. Alla, inte för att väcka protein, men alla vill göra maskininlärning och de är bäst. Mm.
Några andra frågor? Tack själva.